Sidan 49, gökkanon. Och här ska vi se om vi kan behålla ettan på E-strängen hela tiden. Så här får du inte spela några lösa E, utan då använder man fjärde fingret på A-strängen istället. Nu spelar vi den först, unisont, och sen kanon. Och vem börjar? Jag. Det gör Johanna. Och så kan vi komma överens om när vi slutar. Vi tittar på varandra.